Kantorn Reinhold Andersson, eller Organisten som det står på gravstenen, var född i Renneslöv utanför Laholm. Han avlade kyrkomusikerexamerna 1915 och tillträdde 1919 tjänsten som kantor här i Halplinge och Steninge församling. Reinhold bodde tillsammans med sin fru Lilly i Klockaregården. Hans fru Lilly var lärare men enligt uppgift inte speciellt bra på musik så under musiklektionerna kom organisten Reinhold in till klassen och hjälpte sin fru. Reinhold var medlem i Laurentius Petri-sällskapet, som bildades 1941 för att, som det står, främst arbeta för den bibliska salmens och den gregorianska sångens användning i tidigärd och mässa. Reinhold Andersson som även var dirigent har också efterlämnat en del musik. Han har bland annat komponerat Lantmannens sång, liksom Halland, båda med text av författaren och folkskolläraren Albert Olsson som också har sin sista viloplats här på Harplinge kyrkogård.